Ska vi ta och testa lite grann vad man kan göra med en sandsäck? Det är egentligen första gången jag kör med en sandsäck här nu, så att se hur det går. Vänta, så börjar med. När man går ner i utfallssteg. Lyfter upp den. Parksen. Kommer över till andra sidan. Sätter ner den. Lyfter den. Kontra axeln. Det känns som att jag har lite fyllning i den, som sagt det första gången. För den viker sig helt på mitten. Lite frivändningar. Lägger den här. Jobbar en benböj. Kommer ner. Kan man också lägga ihop. Man fångar lite längre ner. Man kan göra shoulder press. Över till varannan sida. Ja, det var några av de grejerna. Kom på vad man kan göra. Det finns en hel del andra också.